Gunilla Persson föreslår tillbaka efter bidragsdomen är förföljelse. Gunilla Persson om tvisten med Försäkringskassan annons efter reklamen visas. Persson rasande efter förlusten mot Försäkringskassan spola tillbaka 10 sekunder nästa laddare annons live 00000000000000 Chromecast under texterinställningar fullskärm Hollywood. Ett dygn har passerat sedan Gunilla Persson fälls för bidragsfusk på närmare 400 000 kronor. Nu slår hon tillbaka. De hämnas för att jag har kritiserat äldrevården i min gamla hemkommun, säger hon. Gunilla Persson, 59, är fly förbaskad när hon kontaktar Nöjesbladet på onsdagskvällen. Den första chocken över återbetalningskravet har precis lagt sig. Hon uppger att hon fortfarande inte hört av myndigheterna, bara tagit del av uppgifterna via kvällstidningarna, inte ett brev, inte ett telefonsamtal, inte ett mejl. Och det trots att min mejladress i stort sett är offentlig, säger hon på telefon från villan i Pacific Palisades i Kalifornien. Konflikten med Försäkringskassan bottnar i de barnbidrag, föräldra- och sjukpenningsbidrag som Gunilla Persson i olika omgångar fick åren 2006-2011. Myndigheterna anser att hon lämnat felaktiga uppgifter om sina inkomster och var hon då var bosatt på den tiden delade jag mitt boende mellan Sverige och USA. De bad mig uppskatta kommande inkomster för mitt bolag och jag fyllde i blanketterna enligt deras anvisningar. Ursäkta polisen, myndigheterna anser att hon fått ut pengar hon inte har rätt till. Varför ska min dotter vara det enda svenska barnet som inte har rätt till barnbidrag under tiden hon bodde i Sverige? Jag polisanmäldes till och med för brott och hotades av 5 års fängelse. Sen när det visade sig vara helt huvudlöst fick jag en ursäkt av polisen. Ändå har hon förlorat den efterföljande stämningen som Försäkringskassan riktade mot henne. Jag förlorade för att jag inte infann mig i Sverige och bekämpade alltihop. Jag hade varken tid eller ork att göra det, jag hade fått köpa flygbiljetter, bo på hotell och ordna vård åt mamma. Gunilla Persson kallar målet för förföljelse och är övertygad om att allt började när hon gick till hård attack mot den svenska åldringsvården. Hon var inte nöjd med vården hennes mamma Iris, 92, fick och svarade med att ta henne till USA. Fortsätta slåss, det är ett av skälen till att hon inte tänker betala tillbaka något till Försäkringskassan. Vad ska jag betala för? Jag har besparat myndigheterna pengar genom att själv bekosta vården för min mamma. Det har jag gjort i 8 år nu. Dessutom hade Erika rätt till barnbidraget, det konstaterade till och med polisen. Några tillgångar i Sverige har inte Gunilla Persson, de får väl försöka jaga mig här. Men det kommer inte att gå, allt jag äger går in i en stiftelse till min dotter. Skulle du kunna lösa den här skulden på 377 000 kronor, om du var tvungen? Jag är miljonär, så det är klart jag kan. Men de kommer inte att få ett öra av mig, med facit i hand. Ångrar du attacken mot äldrevården? Absolut inte, jag är inte färdig än. Jag tänker fortsätta slåss. En dag får de ansvariga sitt straff. Vem är din favorit? Spola tillbaka 10 sekunder nästa live 00000000000000 Chromecast under texterinställningar fullskärm. Vem är din favorit? 00:42 Magnus SUNDHLMARTIKLN handlar om Gunilla Persson Fölving och följ Försäkringskassan FÖLJLS också 18 september. Nöje Gunilla Persson döms för att ha fuskat med bidrag. Ska betala tillbaka stort. Belopp 22 augusti NÖJEPLUS Gunilla Persson, blir inget Hollywoodfruar utan mig. 7 september NÖJEPLUS Gunilla Perssons hus till salu, för 72 miljoner kronor. 30 augusti Nöje Gunilla Persson om Kalle Moreus, vi blev vänner för livet. 18 september debattefkassan måste kunna erkänna när de gör fel.